special. Om då kan man göra attacker. Korven går attack. Man kan vara mörkt blir. Förra. Ja, men det blir liten stund. Och det blir liten stund var. Okej, kör hårt. Man kan inte låta vara stund. Åh, men pappa, nu förstörde du. Åh. Nu måste vi köra om hela filmen. Förresten, jag vill... Så. Nu ska vi titta på filmen. Dusch in.